Martin, nyss hemkommen från Ryssland med landslagssamlingen där. Berätta, hur, hur var Ryssland? Eh, ja, Ryssland har inte i Ryssland. Eh, glad, glad att jag kommer från Sverige och bor i Sverige. Eh, men eh, det, var, det var riktigt roliga matcher faktiskt. Uh, upplevelse, uh, helt klart. Du fick göra mål. Ja precis, det var lite kul. Spelade betydligt mer andra matchen. Det var extra forward första matchen. Men jag fick göra mål på en fin passning av Mattias Sjögren så det var extra kul. Hur är det att och, och, lira med landslaget till skillnad med att spela här hemma i SHL och Örebro Hockey? Ja, det är väl att det kommer att spela från, all, ja, från överallt, både KL och, och SHL och Sweets och, och NHL också. Så att det, det är riktigt kul. Det blir en lite, lite högre nivå och lite, lite skickligare spelare klart, Men det är riktigt kul att, och nära för att vara med och, och försöka slåss slå om en plats. Ja, högre nivå säger du, känner du att du, att du räcker till? Så här långt så verkar det som det. Jag är fortsatt uttagen i alla fall. vi får se. Men Det har känts bra tycker jag. Det går som sagt lite snabbare men det har känts känns helt okej okay så här långt. 25 andra är du uttagen till. Ni åker till Prag imorgon. Vad händer sen då? Ja, sen, sen börjar väl matcherna på fredag där. Sen får vi se hur, hur många spelare de anmäler. Spelarna som de inte anmäler kan ju bli utbytta mot eventuella NHL-spelare som kommer in lite senare. Då. Så att, det återstår att se ifall det spel eller, eller jättemycket spel. <laughs> det får vi se. Vad har Per sagt? Eh, Ja, sen tidigare då, att, att han gillade den så och att jag utnyttjade min fart egentligen då. och var på plats kanske när sakerna väl hände i, i tid. så, att säga. så att, ja, Det har väl känts bra. Fått tillbaka tid tycker jag. Du, när du tänker tillbaka på den här säsongen, hur går tankarna då? Ja, det det känns väl bra. Det enda som skulle vilja ändra på är klart slutspelet, att vi, att vi har gått lite längre. Det är ingen snack om den saken. I övrigt tycker att vi har gjort en, en riktigt bra säsong, både, både laget och jag själv tycker så att det, det är återigen det är bara slutspelet som, som slutar lite snabbt. Där. Samtidigt som, som Växjö gick hela vägen och visade att de trots allt var, var, var en riktigt bra motståndare. Kunde du drömma någonstans om att du skulle stå och knacka på dörren till, till ett VM? Nej, det var nog absolut ingenting jag räknar med efter den här säsongen. Jag kanske hoppades på ändå och om att få debutera landslaget, som jag fick göra det i januari februari. Men komma så här långt hade jag nog inte tänkt på nu. De andra killarna de har semester, är du avundsjuk? Jag hoppas att de är avundsjuka på mig. Jag hoppas jag får semester efter det här så de får vara med på istället.